Oh, jävlar. Vad gör de? What the fuck? Och everyone out there just respects JJ and Joe for doing this, because I couldn't do this. So I've been seeing this like... That's my answer. I can do this. I can do this. Oh, we've got Cal Freezy. I'm gonna be now. Come on, we've got Cal Freezy now. Cal Freezy. Oh, the horse. Yeah! Wella! Oh, vad ful! Riktigt fula kläder dock. Man, de är helt worn down också, helt bruna. Red shorts emblazoned with the JD. The ring, the man with the plan, trying to catch Joe if he can. Please welcome from Watford, the Nightmare KSI! The Nightmare. But what's his music choice? The lights go up around him. Oh my god, ska man säga cool. Yeah. Så han är sin egen låt. Oh! Nej. Ska... Har de skinn på huvudet? Jo, de kommer ha det. Men varför ska han ha bandana då för? Ja, men han vågar inte visa hairline. Kolla, nu ska han dansa så här, vad cool. Jag tror att den är rigged så att han har så här betalat. Ja. You know what to do. Det var inte ens i case. Den passar ju inte. Han får inte på den. Jag tror nodding at KSI. KSI spits words back at him. The referee stopping the words. Now that Joe can fight him, he doesn't seem as fierce. He seemed a little bit more subdued yesterday. Yeah. He seems quite happy to go into this now. Okay, Sai ser fan ut som en boxare i ansiktet. Han är riktigt boxare. Nu hypar alla upp. Åh, vad fult. Han har såhär varannan vit. Ja, tre tänder. Han också. Eller, det är ju uppfattat. Ja, det ska vara såhär vampyrtänder. Jävlar. Första punchen. Åh, helvete. Vad fan gör det? Åh, vad dålig! The fuck? Vad gör han? Vad gör han? Han har bara tag. Kommer faila på den typ. Nu fick han in. Det där var smart dock. KSI är inte beredd på det där. Att han... Och jävlar! Jävlar, han får in några. Och jävlar, han ramlar nästan. JJ looks shaken by something. This is from Joe. JJ avoided that. And now Joe lands the left against the ropes. And he's roughing him up. Hey, vad sjukt. Oh my god. Jävla Joey van galen. Jab lands by JJ. Hey. Headlock. Så där kan han nog göra. Slå bara honom. Jag fattar inte vad Joe håller på med. Han ska typ skydda sig mot ingenting. KSI slår ju knappt. Joe Rock, Joe Singh, Dido, he's coming at JJ, and he's fighting him on the... Han knockade honom, nej, såg du nacken på JJ, den bara låg där. Oh, jävlar. Vad gör de? What the fuck? Ja, det är fan KSI typ som drar ner. Alltså, va? Alltså, vad gör Joe? Jävlar, den fan. KSI ser inte ens, han ser inte ens slagen ut. Jävlar. Nu jävlar! Nu kommer han knocka honom. Ja. Jävlar! Nu drar han av det. Nej, nej, det är over. Där. Nej, nej, det är samma sak igen. Nu avbryter de. Ja, nu avbryter de. KSI tar matchen, det är sjukt. Ja, Deji ska alltid få lite limelight. Alltså, han är sjuk i huvudet. Jag visste att han skulle vinna, men jag hejar på Joel. Alltså.
by way of TKO. Let's hear it for the Nightmare KSI. The Nightmare KSI, sa de. I taught the talk, and I walked the walk, motherfucker. What the fuck? Han lät inte ens så skönt. Va? Det där är inte KSI. No, I'm a real though. Joe? You're way harder, you're way tougher than I thought. Smile. Yeah. Hit it from the back and drive you wild. Yeah, yeah, yeah. Girl, I lose myself up in those eyes.